Agneta Fältskog satte hjärtan i brand när hon slog igenom över hela världen med ABBA. Hon blev snabbt en av världens mest kända sångerskor och har skrivit musikhistoria tillsammans med kollegorna Annifrid frid Lyngstad, Benny Andersson och Björn Ulvaeus. Den senare blev Fältskog förälskad i och deras relation är väldokumenterad. De började dejta 1969 och gifte sig två år senare. Tillsammans fick de barnen Linda och Christian. Mamma Agneta har berättat att den första tiden som förälder var utmanande. Allt hände samtidigt, men det är ofta så, tror jag. Din karriär tar fart samtidigt som du vill bli mamma, sa hon i dokumentären Abba against the odds. Abba tog upp mycket tid, men det gjorde förstås också livet som småbarnsmamma. Jag tror verkligen det. Det var tufft. Hon ville ha mig och Abba ville ha mig. Det var svårt att klara av allt, säger stjärnan i dokumentären. Fältskog och Ulveus var gifta mellan 1971 och 1979. Flera år senare knöt Fältskog hymensband igen, den här gången med kirurgen Thomas Sonnenfeld. Makarna gifte sig år 1990. Men äktenskapet gick i spillror när paret skilde sig 1993, skriver Femina. Människor som hittar riktig kärlek och lyckas behålla den kan skatta sig väldigt lyckliga, ska Fältskog senare ha sagt, enligt Expressen. Ett decennium senare släppte artisten skivan My Coloring Book där flera av låtexterna handlar om krossad kärlek och saknad. Jag har väldigt lätt för att tolka just de tragiska låtarna eller den olyckliga kärleken, sa Fältskog då i en exklusiv SVT-intervju med Lotta Brommé, enligt Aftonbladet. Brommi frågade då ABBA-stjärnan om hon varit ledsen och fick till svar. Ja, absolut. Jag har varit mycket ledsen många gånger. Fast jag är det inte jämt. Sonnenfeld fortsatte därefter sin framgångsrika karriär inom sjukvården. 2012 tilldelades han Mats Haldins pris av föreningen Opuskola Medica. I motiveringen förklarade de utnämningen med Sonnenfelds ytterst framgångsrika och uppskattade insatser som studierektor för kirurgkursen på Södersjukhuset. Hans omfattande erfarenhet av kirurgi, ständigt goda humör och entusiasm i kombination med hans pedagogiska kunnande och talang har lyft utbildningen av läkarstudenter till nya höjder, både avseende utbildningens kvalitet och studenternas trivsel. Han är dessutom en enormt uppskattad lärare och ett föredöme för blivande kollegor, stod att läsa i motiveringen, enligt Läkartidningen. Agneta Fältskog släppte sitt senaste soloalbum, A Plus, förra året. Annars är hon kanske den ABBA-medlem som mest fått stämpeln att inte vilja synas till så mycket i rampljuset. Den bilden ville hon själv rätta till då hon för en tid sedan medverkande i en intervju i Sveriges Radio. Jag har aldrig dragit mig tillbaka på det sättet som många tror men jag känner att det har stått så mycket om oss genom åren och vi har gett så många intervjuer. Det finns en risk att man pratar sönder det på något sätt och så vill man ju ha en bit för sig själv också i det privata, sa hon då.